Såklart har jag blivit sjuk direkt efter att jag gjorde klart mitt matteprov. Men det positiva är att jag i alla fall hann göra matteprovet och jag fick godkänt och jag har fått ett mattebetyg. Jag kommer i alla fall få ett B i matte i slutbetyg och jag är så glad alltså. Oh my god. Ni förstår inte hur många gånger jag har försökt plugga matte och jag har gett upp mitt i för att det är så jäkla hemskt. Men jag har klarat det. Och jag har ett betyg. Men jag har blivit sjuk nu. Och har varit det i några dagar. Två dagar typ. Så jag har legat i sängen och läst böcker. Och nu är jag trött på att vara sjuk. Jag känner mig fortfarande lite sjuk. Men jag känner mig lite piggare. Så jag har lite förhoppningar nu. Så planen nu är att jag ska duscha och byta lakan. Så förhoppningsvis så typ inbillar jag mig då att jag blir frisk. Nu håller min kamera på att dö också. Men jag börjar i alla fall med att gå och duscha nu. Och hoppas att jag inte dör i duschen eller något. Jag klarade det, men det var absolut hemskt. Efter halva tiden så kändes det typ som att jag fick feber från ingenstans. Alltså jag fick så jäkla ont i huvudet från ingenstans och blev så här typ jättevarm i huvudet. Men jag kollade min feber efter och jag hade inte feber. Men det var inte kul. Men jag har i alla fall ätit middag nu. Och det känns lite bättre. Men jag har fortfarande ont i huvudet. Jag har bytt om till en klänning och en kofta. Jag vet inte om det här var jättefult tillsammans kanske. Men jag bryr mig helt ärligt inte eftersom jag ändå bara är hemma. Alltså en sak som är väldigt irriterande med att bo här. Eftersom vi bara bor här permanent. Tillfälligt. Är att vi har inte satt upp gardiner. Och vi kommer inte göra det heller eftersom vi ska flytta om ett tag. Och vi har inte, alltså de är inte rätt längd eller vi har inte rätt fästen eller någonting. Så jag har inga gardiner. Och också rakt ut från mitt sovrumsfönster så ser man också rakt in i grannarnas fönster. Och det betyder att de kan se rakt in i mitt fönster också. Så varje gång jag ska byta om så är det inte så kul. För jag orkar inte liksom blåsa in mig på toan varje gång jag ska byta om eller någonting. Det jag brukar göra, det är det. För garderoben är liksom, man kan gå in lite i den. Så jag brukar gå in så här. Och så byter jag om så här. Och jag vet att man kan ju se ändå. Men det känns lite bättre. Jag tänker. Ja, de får väl se då. Det är väl kul för dem liksom. Jag har fortfarande inte satt på nya lakan. Det har jag inte orkat. Jag kom nyss på att det har gått nästan en månad sedan jag trappade ner min antidepp. Så just nu är jag nere på halva dosen från vad jag började med. Och jag har fortfarande inte märkt någon skillnad med att trappa ner den ens. Jag har inte märkt några biverkningar eller någonting. Och nu när det har gått nästan en månad sedan jag trappade ner senast. Så tänker jag, då kan jag ju fråga psykiatrin om jag får trappa ner igen. Hur gör jag ens? Kontakta mig. Hej. Jag trappade ner. Så, nu har jag skickat. Nice, nice. Jag vet inte om det är någon av er som är intresserad av böcker och läser mycket böcker. Eller ja, läser böcker överhuvudtaget. Men jag har i alla fall på senaste tiden blivit beroende typ av att läsa böcker. Så för typ så här ett år sedan då började jag läsa böcker. Men sen för typ några månader sedan så tröttnade jag, eller någonting. Jag vet inte, jag slutade i alla fall läsa böcker. Men nu, nyss, så blev jag sugen på att läsa igen och nu är jag tillbaks i hobbyn. Så jag har också blivit beroende av att kolla på BookTok. Ja, den senaste boken jag läste var den här Never Lie. Och jag har tidigare läst The Housemaid som hon också har skrivit. Och även uppföljaren The Housemaid Secret tror jag.
Så nu läste jag den här och den var jättebra. Jag gav den 4 av 5 stjärnor. Men jag började på en ny bok igår som är Addicted to You. Och den här har jag velat läsa så länge och jag har hört så mycket bra om den. Men jag har typ inte vågat för den är så populär. Så jag vill typ inte bli besviken. Men jag började på den igår. Jag är på kapitel 13. Och hittills är den bra. Alltså den är väldigt bra. Men den är inte så här wow. Så jag vet inte. Jag vet inte vad jag tycker den. Jag har också en Kindle som jag köpte när jag blev beroende av att läsa. Jag har dekorerat den så här med ett genomskinligt skal och så har jag satt klistermärken innanför. Men jag har inte klistrat fast dem så de ligger bara här löst. Så jag kan byta ut dem när som helst eftersom jag tröttnar så snabbt. Så jag dekorerade den. Så här ser dekorationerna ut nu i alla fall. Alltså det här är ett av de bästa köpen jag har gjort faktiskt. Det här var så värt det. Jag var så tveksam på om jag skulle köpa den. För jag gillar att hålla i boken fysiskt. Men det här är så nice. Typ oftast så läser jag i den fysiska boken. Men det här är så bra typ komplement eller vad man ska säga. För jag har Kindle Unlimited. Som är så här prenumeration så att man får, alltså det är massa böcker som liksom ingår i prenumerationen som man kan ladda ner dem gratis då. Så de flesta böckerna som jag läser kan jag liksom samtidigt läsa här utan att det kostar extra. Förutom att jag då prenumererar och betalar i månaden. Och det är så nice på kvällen att jag liksom kan, alltså att jag behöver inte ha någon lampa eller någonting för att kunna se, läsa boken. Utan jag kan bara ha den här. Så jag tror i alla fall jag ska läsa lite nu. Nu är det dagen efter. Igår så läste jag bara typ hela kvällen och kollade på YouTube och sådär. Jag kom på att jag har ju en sån här bok som jag fyller i. Typ vad jag har läst för böcker och allt sånt där. Så jag kom på att jag inte har fyllt i den på väldigt länge, eftersom jag också inte har läst på väldigt länge, men när jag senast läser så tror jag att jag inte har, alltså jag tror inte jag har fyllt i allting som jag läst. Så jag ska göra det. Det är faktiskt jättekul. Ni ska få se lite. Okej, det här är en ganska katastrofal vinkel, men jag kan inte göra så mycket bättre. Så här ser den i alla fall ut. Det var ganska länge sedan jag gjorde den här, så jag kommer inte ens ihåg hur jag har gjort den. Men här är i alla fall hur jag betygsätter böckerna. Och sen har jag skrivit alla nya böcker som ska släppas. Som jag liksom är intresserad av. Det står bara 2 stycken här nu, inser jag. Här har vi 24 böcker som jag ville läsa i 2024. Och här fyller jag då i alla böcker som jag har läst. Och så färgkodar jag dem med vilken månad det var jag läste dem. Och här ser vi att jag bara har läst i januari. Men här kan jag fylla i lite mer tror jag. Och sen här skriver jag också. Ja, vad det är för böcker och så. Alla serier som jag ville läsa. Ja, men här kan jag ju lägga till också. Här väljer jag ut så här en bok varje månad som är min favorit. Och sen av de 2 så väljer jag ut en. Och sen väljer jag ut en till. Och så blir det liksom min absoluta favoritbok då. Det året. Här har jag gjort någon slags alfabetschallenge. Så här kanske jag har något mer att fylla i. Och här sätter jag alla mina 5-stjärniga böcker. Och här gjorde jag någon slags collage när jag läste ACOTAR. För den var så jäkla bra och jag älskade den så jag blev besatt. Och så hittade jag massa bilder på Pinterest och så gjorde jag typ någon kul grej här. Jag har tydligen fyllt i allting som jag läste förut. Så det är bara den senaste boken som jag läste. Så. 13:e i 6:e.
Inte så jättefint, men det är lugnt. Never lie. Jag har ingenting på än, så det blir ju perfekt. Det var inte så mycket att fylla i som jag trodde. Okej, uppdatering. Det är några dagar senare. Och jag har läst ut boken. Alltså, den här var otrolig. Alla ni som gillar att läsa, ni måste läsa den här. Jag gav den 5 av 5 stjärnor. I början så tyckte jag så här, jag vet inte, alltså den var bra men så här lite seg typ. Men sen ju mer och mer jag läste desto mer och mer älskade jag den. Och nu är jag besatt, så nu har jag redan börjat på andra boken i serien. Igår var jag och mamma och shoppade i ett köpcentrum. Så jag tänkte bara göra en mini-haul. Jag köpte inte så mycket grejer. Det var ganska misslyckad shopping om jag ska vara ärlig. Jag provade väldigt mycket kläder men alltså jag hittade ingenting som jag gillade. Och det är väldigt ovanligt. Jag brukar hitta för mycket grejer som jag gillar. Men nej, jag hittade ingenting. Så jag köpte lite små saker i alla fall som jag ska visa bara. Först på Tiger så köpte jag, eller Flying Tiger, jag vet inte vad det korrekta namnet är, men jag har alltid sagt Tiger, men det står ju Flying Tiger. Ja, i alla fall, jag köpte såna här post-it lappar, såna här smala. De böckerna som jag gillar extra mycket, då brukar jag använda såna och sätta på saker som jag gillar typ. Men jag tänkte, de kostar 10 kronor tror jag. Så jag köpte dem. Jag hittade även såna här stämplar. Och det här har jag letat efter. För att till min sån bok, där jag fyller i mina böcker, så har jag letat efter såna här. För jag tycker det skulle se så snyggt ut i. Jag kollade typ på Amazon och så, och det kostade ju piss mycket. Så jag har inte köpt några. Och så hittade jag de här. Jag tror de kostade typ 60 kronor. Eller något. Det var otroligt. Så jag var tvungen att köpa dem. Och så köpte jag också en ögonfransböjare på Tiger. Jag vet inte om den här är bra. Antagligen så är den inte bra för den var ju så billig. Men den som jag har nu har jag haft hela mitt liv. Och den är så äcklig typ. Så jag ville ha en ny. Så jag köpte den här. Sen var vi inne på H&M. Och då köpte jag 2 rosetter till håret. Alltså jag har ju sett folk som har så här. Och jag tycker det ser så fint ut. Men jag vet inte om jag kommer använda det. Jag vet inte om jag vågar. Men det ser fint ut. Så jag köpte det. En vit. Det är så då med hårspänne på baksidan. En vit och en svart. De kostade 70 kronor styck. Sen var vi på BikBok. Och där köpte jag ett diadem, eller vad det heter. Det här var så fint. Jag vet inte hur man stylar ett sånt här snyggt. Men jag ska ta reda på det, för det här var helt otroligt fint. Ser ni materialet? Jag köpte också de här örhängena som jag har på mig. Fint. Och sen så när jag skulle betala så sa hon i kassan att det är 3 för 2, så jag fick välja en till sak i stress, för att hon stod ju och väntade på mig i kassan, så jag var tvungen att ta någonting. Så jag tog det här halsbandet, men det var ändå fint tycker jag. Ja, det var det va? Ja, det var det. Nu tänkte jag att ni ska få hänga med när jag testar Switch Nails. Jag beställde det här för att jag vill ha naglar igen. Det var så länge sedan jag hade naglar. Men jag orkar inte göra gelénaglar. För det tar så lång tid. Nej, jag tror jag har gett upp på det. Alltså helt ärligt. För det är alldeles för tidskrävande och energikrävande för mig. Så. Jag beställde Switch Nails. Så vi ska testa det nu. För er som inte vet vad det är, så är det typ press on nails. Eller ja, det är det. Men det är inte så här med lim som flyter ut överallt och är kladdigt och inte nice. Utan det här är typ klisterlappar eller något liknande. Och det låter ju otroligt om det funkar. Jag köpte i alla fall den här. De hade så många olika fina designer. Så jag
Det var väldigt svårt att välja, men jag tog de här. Väldigt neutrala. Ja. Om det här funkar bra så kommer jag absolut beställa i fler designer. De ska också tydligen vara återanvändbara. Oh my god, det är en katt. Ja, de ska vara återanvändbara om de inte knäcks av eller så, såklart. Jag tror att jag får sitta på golvet för jag har ju inget bord eller så, för jag sålde mitt sminkbord precis. Okej, jag ska verkligen, verkligen vara försiktig att inte få in damm och så i dem, för nu sitter jag på golvet. Det är kanske inte världens bästa idé, men jag tror inte jag har något alternativ. Jag tar och hämtar en filt så att jag skyddar lite grann från dammet. Okej. Det kanske blir värre bara här egentligen, för att komma in. Det kanske luddar och så från filten. Okej, jag har kollat på instruktioner på YouTube hur man gör, så att det här borde gå fint. Så den här ska man börja med, va? Eller ska jag börja med att klippa naglarna? Okej, nu har jag klippt och filat naglarna, så nu ska jag använda den här nagelbandsgrejen. Nu tänker jag faktiskt ta och klippa av den döda delen av mina nagelband. Det är ingenting som står i typ instruktionen, men jag tänker göra det ändå. Så det här är ju ett verktyg som jag har haft själv sedan innan. Okej, nu så ska jag använda filen igen. Jag vet inte om det är olika grovhet. Det känns som det. Kanske inte. Jag använder i alla fall den rosa sidan, om det nu gör någon skillnad. Och så filar jag på nagelytan. Nu tar jag och torkar av med en sån här wipe. Och sen är det väl bara att testa ut vilka storlekar jag ska ha på naglarna, antar jag. Jag har testat ut naglar till båda händerna. Den ena nageln behövde jag fila lite för den var lite för stor. För det fanns inte tillräckligt många av de små. Men jag tror det är lugnt. Så nu antar jag att jag testar ut de här klisterlapparna. Och så är det ju bara att köra och sätta på dem helt enkelt. Okej, nej, alltså nu har jag ju sabbat den här. Jag måste göra om. Jag vet inte, jag fattar inte riktigt hur långt ut den ska gå på kanten av magen. Okej, jag har satt på första nagen, men jag vet inte. Alltså jag tror inte jag förstår riktigt hur man gör. Jag förstår inte riktigt hur jag ska göra med de här. Jag fattar inte om de ska gå ända ut på kanten, för det gör de inte. Jag måste nog kolla upp en video faktiskt. Okej, jag kollade på en video och jag tror att jag gjorde fel. Men nu sitter den här nageln redan här, så att jag tänker låta den sitta. Den kanske ramlar av för tidigt eller så, men skitsamma. Det var ett test, säger vi.
Nu har jag satt på alla naglar och resultatet blev så här. Jag är jättenöjd. Alltså det blev jättefint. Det var lite svårt med de här glue tabsen tycker jag. Men vi får se om det blir bra, hur länge det håller och så. Men det ser jättefint ut nu i alla fall. Och de känns ändå liksom stabila, tycker jag. Jag tänkte i alla fall att det här får vara slutet på videon. Så ni får helt enkelt ha det så bra.